köper att du sa så. Vilka spallen om jag står där då? Hurra! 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 Jag skulle få här att jag spallar ibland. Vänta där, jag kommer tillbaka. Ja, vad ser jag åt? Hurra! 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 Hej hej, hurra! Fortsätt mig! Hallå, hurra! Vad härligt 17 maj-tåg i Bu. En tält till slut. Hurra! En bil.